kan du säga det passar stenjävlarna där. Ja, just det här. Han kommer så snällt då. Då nu. Han ser ju inte gunga bra. Ska jag ha list på åter så att få filma eller? Kan få göra. Tackar. Jag vet ju hur han känner sig. Jag har inte fått någon nu. Precis i munnen, precis i kram.